Stort tack Filip för intro. Det var superspännande tycker jag att lyssna. Jag vet inte vad ni tycker. Visste ni allt det här som Filip tog? Nej, inte det. Okej, okay. Det gjorde definitivt inte jag heller. Jag måste komma ihåg uttalet på tanatologi, inte fanatologi alltså. Man har struntat i F-et från grekiskan. Kanske av något skäl, så ja. Jag vet inte. Det låter lite som ett annat ord. Fermat, kanske. För oss som inte är bevandrade i gammal grekiska. Ja. Men jag tänker att anledningen till att vi inte känner till allt det här är ju kanske att det är inte så vanligt att vi går så djupt in i våra tankar om döden. Hur kommer det sig att du gjorde det? Varför tanatologi? Det är ju det där, det är ju en salig blandning av spöket på Canterville, farfar, Saida, pappa, och sen frånvaron av samtal kring döden. Att det är så svårt att få till trots att man läser existentiella ämnen. Filosofi, teologi, etik. Det finns en liten snäv krets där det samtalas väldigt levande. Och i det sammanhanget säger man alltid att vi pratar för lite om döden. Just den kretsen pratar ju kanske onödigt mycket om döden. Men vi gör ju det för att... Vilken krets? Inom filosofi eller teologi så kan det göras i forskarseminarium och liknande. Men det når ju inte ut till allmänheten. Och det här är ju samtal... Ibland säger man så här... Tanatolog är expert på döden. Ja, det är ju sant. I så till mening att jag läst kanske onödigt mycket böcker och skrivit just kring döden. Men jag har ju faktiskt inte dött. På ett sätt är jag ju precis lika okunnig som alla andra kring detta mysterium. Och det gör ju att vi måste ju söka svaren ödmjukt tillsammans. Sen kan vi ju undersöka vad man har trott, tänkt, föreställt sig, hur man hanterat det, hur man har ritualiserat det. Sen får vi se vad som händer. Det återstår ju att se. Men en sak som jag tänkte på, som du var inne på ganska mycket, är det här om att vi måste hitta ett språk för döden. Var? Om man är vanlig människa, var ska man liksom hitta ett bra forum? Tycker du? Men en tydlig erfarenhet som jag gjort är att döden som samtal är en åldersfråga. Ofta är det lättare att prata döden med äldre och med de absolut yngsta, barnen. Barnen pratar om döden helt oproblematiskt. Jag såg en kråka på vägen till förskolan. Den var död. Den hade en hals som hade gått av. Nu ska jag berätta om den kråkan. Vi begravde den på Lidingövägen, fast en bit ut på Torsviksängen. Sen så sjöng vi en sång. Alltså barn pratar frimodigt om döden. Barn ställer frågor om döden, vill veta mer, läser varenda bok som kommer ut om döden som är för barn. En av våra populäraste barnböcker är Farväl herr Muffin. Ulf Nilsson, en fantastisk bok. Och det säger någonting. Jag tror att vi ska lära av barnen och av de äldre. Och det är två grupper vi lyssnar alldeles för lite på i samhället. Därför att det är två grupper vi liksom diskvalificerar bort. Vi har en slags rasism eller diskriminering av äldre. Att man har bestämt att nu har gjort ditt så nu kan du gå. Så kan vi stuva undan dig på något äldreomsorgsboende eller sådär om du måste. Annars kan du väl gå hemma. Och yngre barn ska ju få växa till sig om de ska öppna mun. Och det är så dumt. Här finns ju språket. Mycket stora delar av språket kring döden. Tankarna, reflektionerna. Men också arvet från dödens riter och traditioner tillbaka i tid. Finns ju den äldre generationen som kommer ihåg vad tidigare generationer har sagt och berättat. Så det behöver man ta vara på. Ja, alltså, du tog ju upp en del historiska exempel av traditioner om döden här i Sverige och sådär. Men hur ser moderna traditioner om döden ut, skulle du säga, som bland annat ungdomar och så som jag jobbar ganska mycket med? Vad tänker du att de hittar sina språk för döden idag? En sak, eller man tar två saker.
en rörelse, kan man säga, och ett synligt tecken. Det tydligaste synliga tecknet är att sorgebandet, som förr var väldigt vanligt och som visade på sorg, är på väg tillbaka. Det sker inte i samhället i stort, det sker inte hos offentliga, alltså kungahuset eller riksdag eller regering eller vad det nu kan vara, utan det är i fotbollslagen, i idrottssammanhangen, där en fallen lagkamrat hedras med en svart bindel. Det tycker jag är oerhört fint och intressant att det är just där det händer. Det kan vi ta vara på och lära av. Det andra som man ser är att det finns ju en generation som är väldigt upptagen med personligt varumärke. Jag tror att vår generation tillhör nog den här, men jag tror det är ännu mer ett par pinnhål ner. Man vill förevigas för evigt. Det handlar om Instagram och TikTok och Facebook och hur man marknadsför och sådär. I det har vi sett en trend, och det är att mausoleerna, alltså de här praktfulla gravmonumenten. Här i Stockholm kan ni besöka några begravningsplatser om ni vill titta på några sådana. Det finns en kulle som August Strindberg, om man kan man säga mycket om, men en kul grej han sa var att den här kullen med mausoleum, han kallade det för fåfängans kulle. Därför att han tyckte det såg ut som ett villakvarter för förnäma familjer. Och ta en promenad där, det är verkligen som ett villakvarter. Det är stora stenhus med namn ovanför dörren och staket och en liten gräsplätt, och nästan som att man kan sätta sig där på någon liten bänk ibland. De är vackra. Och jag tycker inte man ska avfärda dem som fåfänga. Det kan också vara att man vill liksom minnas så. Men vi ser en liten trend. Liten men naggande god, att intresset för mausoleum ökar. Och det tredje skulle vara de sociala medierna. De som tillbringar mycket av sitt liv Facebook och Instagram och sådär. Man gör minnessidor. En sida förvandlas till en minnessida. Och då skickar man information till Facebook med dödsfallsintyg till exempel, och så blir det då omvandlat till en sida så att man kan gå in där och minnas personen. För att där det är kan man... ens anhöriga som måste göra det. Ja. Och då måste man ju helst säga okej till det innan man dör. Helt rätt. Och det, precis, och det finns faktiskt med, nu ska jag se så inte väldigt här igen. Så. I de här checklistorna bland annat i den här boken så finns just det med. Mm. Hur gör man för att skapa minnessidor? Hur ger man behörigheter vidare till nästa, till de som blir kvar? Så att ens, och det handlar ju också om en viss integritets, ägande över integriteten. Att inte vad som helst ska kunna ske med din sida. Tänk i det värsta scenariot skulle någon kunna agera och era vägnar som att du levde. Då har du ju blivit kidnappad. Det är ju en identitetsstöld. Och det förekommer ju tyvärr inte för de närmast anhöriga. Det har jag faktiskt inte hört något exempel på. Men bland, ni vet ju att det finns tyvärr nätbedragare av olika slag. De gör ju det här. Tyvärr. De kommer över inloggningsuppgifter. Det är de som nu, just nu pågår ett väldigt otrevligt sånt försök till bedrägeri. Det är att man skickar ett sms till folk, äldre. Eller folk mitt i livet, och så säger man: hej mamma, jag har tappat bort mina nycklar. Eller jag har tappat bort min plånbok i stöldanmäld. Kan du skicka 200 kronor? Och så gör man det. Ovetande som att det här är ju inte mitt barn. Där fanns, jag såg i tidningen nu ett bra tips där. Det var en mamma som sa: hej, är det Oscar? Och personen: ja. Och då visste hon ju att det var inte så, för hon har inget barn som heter Oscar. Så hade hon kunnat avslöja att det där var ett bedrägeri. Men det är ju sorgligt att man behöver förhålla sig så. Ens. Så ska det ju inte. Det ska ju självklart vara så att om man tappar bort sin mobil eller kort eller så, ska man kunna skicka ett sms till sina föräldrar. Om man är i den åldern, eller till en kompis, och lita på att det är vad man tror. Men tyvärr är det ju inte så. Tyvärr respekteras inte ens döden i den gruppen, så att säga. Ja, alltså det är... Det blir ju så här att man bara har ett kritiskt öga på saker och ting när ändå sådana där saker sker. Och det är ju absolut en sak att till och med döden kan utnyttjas på ett sättet på något vis. Hur skulle du säga att värdigheten i förhållningssätt till döden har utvecklats sen förr?
också på ett sätt är döden, ja, jag tror det. Alltså, på ett sätt är döden ganska lik, inte medvetet ordvits, förlåt. Den är sig lik historiskt om man ser till att du kan grävas ner eller eldas upp. Du ska fördela personens materiella tillgångar och du ska respektera personens önskan kring begravning, minnesstund. Ska det vara urna eller kista? Ska det vara i vilket trosamfund eller om det alls ska vara i en kyrka och så vidare. Vilka psalmer ska sjungas och så vidare. Så på ett sätt är det ganska likt. Men ändå är det väldigt olikt därför att allt det här görs ju då, som vi var inne på, av professionella yrkesutövare. Av någon annan. Vi har delegerat det så pass mycket. Och det gör att döden blir... Ett jättebra exempel på det är ju här i Stockholm. Nu är vi i Danderyd på gränsen mot Täby, men i Stockholmsregionen så hade vi inte tid med våra begravningar. Så till den grad att man i kommunala ordningsstadgan behövde tvinga in en tidsgräns för hur långt det måste få gå, kan tillåtas gå mellan ett dödsfall och en begravning. Därför att vårdhusen var fulla. Därför att folk hade inte tid att begrava sin mamma eller sin syster eller sin vad det nu kunde. Och det är helt vansinnigt att inte ens döden stannar upp vår puls och vår tidsomfattning. Det är så bisarrt och det är ovärdigt om något. När Emily Fögberg i Uppsala kom till ett krematorium, hon är begravningsentreprenör, då luktar det likstank ut i korridorerna. Det ska det inte göra på ett vårdhus. Det ska vara kliniskt, rent och fräscht. Och en plats för respekt och värdighet. Hon blev så förbaskad på det här så hon lyckades komma igenom systemet och till slut begrava de här personerna som inte hade fått vila. I Stockholm gör man ju då så att man fyller kroppar med formalin. Alltså en balsameringsmetod. Påminner lite om den i Egypten, men med mindre av religiösa orsaker. För att kroppen ska bevaras intakt så länge som det krävs för att människor ska ta sig tid för begravning. Och det där måste vi sluta med. Inte formalinet per se, men att vänta så länge. Vi måste låta döden ta plats i livet. Mm. Det där är en berättelse som jag hörde under utbildningen också från vårdhusarbetare och sådär när jag studerade teologi. Men jag märkte också det ett par gånger under begravningar där jag var vaktmästare i Roma kyrka, att det hade gått så långt så att även under begravningen så liksom kändes det av och de blev tvungna att spruta liksom stark parfym för att dölja lukten. Ja. Och det sätter igång tankarna, liksom, vad är det vi, varför har det blivit så att man är det här distanserandet som du pratade om? Är det därför man inte tar sig tid från döden? Eller vad skulle du säga? Varför tar man sig inte tid för ens sina döda? Jag tror det finns flera svar, men ett är ju som du säger att vi har distanserat döden, så att den har vi rationaliserat bort. Den får inte plats i våra kalendrar. Det andra är ju att vi har distanserat döden, vi har flyttat fram döden i tid och rum. I rum att vi har flyttat den från hemmet till hemmet, från oss till professionen, men också i tid. Vi lever längre än någonsin förr, vilket är en fantastisk utveckling att vara tacksam för. En stor nåd. Men det betyder ju inte att vi har avskaffat döden. Men ibland beter vi oss som om vi har avskaffat döden helt och hållet. Att vi är oantastbara av den. Särskilt om man är mitt i livet och karriären går som den ska och barnen är i skola och man har paddelturnering med kollegorna och man har sommarhus och man har allt möjligt som ska hinnas med och skötas om och fixas till. De har inte tid med en massa död. Och det är just därför jag tror att vi måste ta tillbaka samtalet till vardagen. Därför att vi vet också att några av de mest innerliga samtal som sker, det är mellan anhöriga och en döende på en dödsbädd. Där får det som varit trasigt ofta läka. Där finns det som har varit sårigt läka ut och där får det som varit osagt bli sagt. Och det som skadat kanske försonas eller förlåts. Tänk om man gjorde det medan tid var istället. Så att man läkte ihop och kunde umgås på de premisserna under livet medan tiden var. Tänk om man kunde vara öppen och ärlig med hur man själv såg på döden. Både rädslor,
förväntningar, förhoppningar, tro, misstro. Döden kommer ju med mycket frågor, döden kommer med mycket tystnad, döden kommer också med mycket känslor. Den vanligaste är sorgen. Det är ju den vi erkänner så som samhälle. Man kan vara ledig från jobbet, i alla fall om man är tillräckligt nära. Jag tycker vi ska vidga den kretsen för övrigt, därför att många gånger kan vänner vara nog så nära. Men de omfattas inte av det regelverket. Sen får det ju, liksom, man kan inte gå hur långt som helst, men i någon mån behöver man öppna upp lite grann. Men vi är ju också, vad tänkte jag, när döden får ta plats, när samtalen kan ske, då tror jag vi blir mer levande också. Vi tar vara på relationer, på familjeband, på kompiskap och på livet själv, på vårt eget liv också. Därför att vi blir påminna om att det är ändligt. Och att då inte slösa bort det på en massa onödiga konflikter eller miljöer som är destruktiva eller vad det nu kan vara. Att göra det bästa av den tid man får. Är det så du skulle säga att du förhåller dig till döden? Alltså, jag kan tänka mig att du spenderar en del tid med att tänka på döden. Det är mer än oss andra eventuellt. Så liksom, hur tänker du mer omkring liksom, dina förhållningssätt till döden? Är det det din bok handlar om, för er som inte har läst den? Jag har läst den, jag tror inte den bara handlar om dina förhållningssätt, men du får gärna berätta. Ja, det kanske är två frågor. Nej, boken handlar absolut inte bara om mitt perspektiv. Det vore en ganska tråkig bok, tror jag. Och självcentrerad. Du får nöja sig med de kapitlerna som berör min egen relation till döden som en klangbotten för de stora frågorna kring det. Jag tror att jag tänker och läser och skriver mer om döden till vardags än många. Ja, det är också mitt jobb. Men jag tror att många människor färdas, lever i dödens närhet väldigt handfast. Jag tror att man ska komma ihåg att även om det finns en tanatolog så finns det oerhört många människor som jobbar och verkar i dödens närhet. Du är en av dem som möter människor i sorgegrupper, i själavård, vid begravning, vid uppföljningssamtal. Diakonerna är samma inom, om man tänker i kyrkornas värld. Sen finns det begravningsentreprenörer, undersköterskor. Många pratar gärna om läkarna och det ska man med all respekt göra. Det är ett storslaget yrke som vi ska vara glada för att det finns. Men det är undersköterskorna som håller handen där de anhöriga inte har nått fram. Det är inte läkaren, läkaren har inte tid för det. Då har den hastat vidare till nästa. Det är undersköterskorna och vårdbiträden som vi ska vara oerhört tacksamma för. Och de jobbar betydligt närmare och mer handfast i dödens närhet än vad till exempel jag gör som en teoretiker. Sen finns det ju de som också tvingas leva i dödens närhet för att de bär döden i sig, så att säga. Så man har fått en degenerativ diagnos, sjukdom. Då är det dels personen själv, men också den personens anhöriga. Det kan vara en förtydligande fråga. Vad menar du med degenerativ sjukdom? Ja, degenerativ, alltså sjukdomar där så att säga, det är inte fråga om att bota, utan det handlar om att lindra patientens lidande och sen så kommer personen dö. Man har oftast en ungefärlig uppskattning av livslängd, men inte exakt. Är inte det här ganska intressant? Jag har pratat med en del sjuksköterskor, blivande läkare och så vidare, om hur språket har ändrats från bland annat obotlig till, ja men nu har jag degenerativ, men det är väl ungefär samma betydelse. Ja. Men det finns, vad jag förstår, någon form av anledning till det. Har du koll på den? Placebo? Ja. Eller att man, jag vet inte vad man ska kalla det, men men eller att man inte vill uttala döden igen. Det kan vara det. Vad tror ni? Har vi några tankar? Ja, det är säkert som du säger, Filip, att man vill inte säga du har så här lång tid kvar att leva. Det får du ju aldrig en läkare att säga. Nej.
utan man lindar in det, så man till slut måste man nästan själv säga, ja men jag vill höra dig säga de här orden, så att jag förstår. Så det, vi försöker nog smita undan ganska mycket. Ja, det är intressant, man ser ju ändå mönster i det, olika delar där ändå döden är nära och det du pratar om. Ja, men då, vi pratade lite tidigare om skrock i dödens närhet. Historiskt har det varit ett Noa-ord att säga döden. Alltså man, Noa-ord är alltså ord man inte säger för att de kan komma till liv om man får vara så pass fyndig. Alltså, om man pratar om döden för mycket så kommer man dö. Jag kommer ihåg att det var samma på teologen. Vi hade en kursare som heter Gabriel. Och Gabriel tyckte det var oerhört läskigt att jag skrev om djävulen i min masteruppsats. Därför att han var rädd att då skulle djävulen komma. För han var uppväxt i en sån kyrklig miljö att pratar man om det här för mycket så kommer han. Och han tyckte det var jätteskrämmande att jag skrev om något så otäckt. Och därmed skrev ordet djävulen så pass många gånger i tryckt skrift. Och det säger jag inte för att göra mig löjlig över honom på något sätt, utan tvärtom. Jag tycker det är väldigt fint. Det är fint att ha en sån omsorg om en annan människa, att man vill personen väl och att man uttrycker den oron. Därför att det är också väldigt utanför boxen i Sverige i alla fall att säga så. Det är modigt och det är fint. Jag kanske inte delar slutsatsen att det kommer hända, men jag tycker det var omsorgsfullt. Och samma gäller döden, att vi pratar ogärna om döden i respekt för varandra, men den respekten blir felvänd. Därför att då pratar vi inte om döden när vi måste heller. Men degenerativa sjukdomar behöver ju heller inte vara så absoluta. Alltså dödliga sjukdomar. Pappas ALS var definitiv. Där visste vi att han kommer gå bort. Vi pratar år, ett par år i bästa fall. Vi vet inte hur lång tid det tar. Vi vet inte hur mycket av sin person han ska förlora under den här resan. Och det blev tyvärr väldigt mycket, väldigt bra. Men det var också så, och det är därför jag rekommenderar att man gärna ska se en avliden person, även om det är tungt och något av det värsta man är med om. Men också kan vara något av det vackraste. Därför att när jag tog farväl av pappa på sjukhuset där han låg, den nacke som hade krökts av sjukdomen var upprätt. Den där blicken som hade nästan blivit grumlig av sjukdomen var klar. Och han såg ut som jag kommer ihåg honom innan sjukdomen förstörde honom, bröt ner honom. Tog honom ifrån oss. Han blev ju rullstolsburen mot slutet. Nu låg han ju ner, så då syntes ju varken hur han så att säga, rörde sig eller inte. Men han såg fridfull ut. Han såg ut som jag minns och som bilder visar. Och det är något vackert i det, även om det är tungt. När det gäller sjukdomar, det kan ju vara också så att man får en diagnos som vi nämnde innan. Många sjukdomar var ju dödsdomar igår, men går verkligen att lindra och till och med bota idag. Och det är ju en fantastisk gåva. Men det gör ju inte det desto mindre plågsamt för personen medan behandling pågår. Med den dödsångest det kan innebära att ha en bröstcancerdiagnos eller vad det nu kan vara, som är oerhört vanligt, där prognosen är oerhört god och de allra flesta kommer igenom gott och väl på andra sidan och får många år kvar att leva. Men där och då, när personen har fått höra från en läkare att du har bröstcancer, det är klart att världen har rasat samman då. Och då måste vi få prata om döden då. Inte att den, inte heller, vi ska inte tänka, missförstå mig rätt, det ska inte heller vara så här, jaha, det var ju tråkigt att du hörde det, då ska vi prata döden. Det kräver ju lite finkänslighet och omsorg om varandra. Men den har de allra flesta. 99% tror jag. Man tar upp det när det behövs. Eller personen själv gör det. Det är framförallt det vanligaste. Att personen själv i sin dödsångest, i sin brottning med det existentiella och med livet, vill föra det på tal. Så det finns så många spår att ta det här vidare. Ett som är ganska nära är tro, helt enkelt. Men också, alltså förhållningssätt som vi kan ha och har i relation till människor som är sjuka och så. Och liksom där ändå det finns en överhängande risk att personen dör. Det är ju hela tiden en balansgång och den pratar man inte så ofta om. Om man hamnar där och arbetar
människor som ändå liksom, oavsett om det är i sjukvården eller någon annanstans, som ändå möter döden. Hur liksom... För ibland kan jag känna att, ja, men, att säga... Man kan liksom ge upp för döden, om du förstår vad jag menar. Istället för att... vart går liksom kampen mellan... eller vad är liksom... När ska man prata om att kämpa för att leva eller acceptera döden? Liksom, det blir en jättedjup fråga. Så varsågod. Ja, tack. Nej, men så här. När jag föreläste hos Karolinska nu så var en annan... Vi var tre föreläsare. En annan är Michaela Lutman som är överläkare på Stockholms sjukhem. Och jobbar med palliativ vård. Hon har ett fantastiskt intressant föredrag som handlade just om att hon som läkare ibland behövde uppmuntra läkare på andra avdelningar och säga, men släpp taget om den här patienten. Sluta behandla personen. Det är klart nu, det är färdigt. Därför att, särskilt kanske också en generationsfråga, särskilt yngre läkare vill alltid till varje pris rädda liv. Men om livet räddas på bekostnad av värdigheten hos patienten själv. Det här blir inte bra, det här blir bara in och ut på... olika plågsamma behandlingar och det blir inte bättre, det kommer inte bota, det gör ont värre. Ibland är det läge för palliativ vård, ibland är det läge att låta personen få somna, och det är en jättesvår avvägning. Det finns något djupt mänskligt, vi är ju flockvarelser, det finns något djupt mänskligt i att inte vilja släppa taget om våra nära. Ja, alltså det där är... Ja, jag tänker också på döden, Filip. Men det är just det här också, att om vi hade pratat om innan då med våra nära och kära, att om vi kom, nej inte om, utan när det kan bli så att man då liksom inte kan komma vidare, sluta då och plåga mig, utan låt det gå. Och det är ju väldigt viktigt också att omgivningen då, familjen, släpper. Exakt så. Exakt så, och det är precis därför som du säger, vi måste prata om det här medans tid är, gärna innan man blir äldre, gärna innan man kommer till de här kloka livsinsikterna som man får med ålderns rätt. Så tidigt som det bara går, prata om döden, inte varje dag, inte hela tiden, det här är inget ämne vi behöver älta dag ut och dag in, men ändå med en viss regelbundenhet, därför att döden eller relationen till döden förändras också med livet. Det finns många sådana exempel. Martin, en bekant, han hade det där perfekta livet. Han jobbade som sportbilstestare i Dagens Industri. Han var lyckligt gift med en vacker dam som också hade en fantastisk karriär inom kommunikationsbransch. Allt gick precis som det skulle tills han körde ner i en ravin i Franska Alperna. Vi är förlamad från, jag vet inte exakt vilken narkota hon är. Där och då var han övertygad om att han ville dö. Idag lever han ett oerhört värdefullt och värdigt liv på de premisser som livet gav honom. Rullstolsburen med assistenter dygnet runt. Saker som många känner att det här vill jag inte vara med om, men som funkar för honom. Det är två helt olika perspektiv på livet. Honom före olyckan, eller precis strax efter olyckan, eller en tid efter olyckan, och den han är idag. Det är ett sätt. Men det är också det där med att respektera tankarna. Men då måste man ju ha hört tankarna. Då måste ju någon ha artikulerat det. Någon måste ha vågat säga, jag vill inte ligga med respirator i tid och otid. Jag vill inte att ni upprätthåller mig med olika maskiner, eller jag vill inte det eller det. Det finns ju, ofta när man pratar om bråk efter döden, då handlar det om testamenten. Om pengar. Det är inte sant. Det är så hårt reglerat vad som gäller där. Och det finns en arvebalk och det finns tydligt reglerat vem som ska ha vad och hur många procent och orubbat bo och så vidare. Det är klart det kan uppstå konflikter, så är det. Men det är inte det som är de stora konfliktytorna. Det handlar om den sista viljan.
Vad ville personen? Hur vill personen ha det? Alltså, där i kan ni skriva till exempel, jag vill inte ha livsuppehållande behandling under de här premisserna. Eller jag vill avstå detta och detta. Eller jag vill inte vara med om det och det. Och det handlar ju om, och det där ska ju respekteras i största möjliga mån. Men sen är det ju ett svårt val för de anhöriga om de inte har hört valet. Om de aldrig har hört det uttalas. Därför att då uppstår konflikten att man har olika bild av vad personen ville. Det kan handla om allt från banala saker som mamma ville ha smörgåstårta på sin begravning. Nej, absolut inte. Hon ville ha svampkristaller. Det är självklart. Sånt där kan man lösa ut, och det kanske inte är hela världen vad som serveras på minnesstunden. Men hur personen ska behandlas i palliativ vård, vård i livets slutskede, det är viktigt på riktigt. Det handlar om respekt och det handlar om omsorg. Hur personen vill eller inte vill tillbringa sin sista tid i livet, det är viktigt. Visst pratar du om detta, eller visst skriver du om detta i din bok? Mm. För den känslan jag fick var att det är ganska mycket praktiskt runt omkring. Kring döden, ja. Absolut. Det är typ, vad skulle man kunna sätta för genre, tänker du på? Dödens alla praktiska. Nej, men det är mycket praktiskt. Det är det. Det handlar om allt från testamenten och sista viljor till minnesstunder, till bouppteckningar, till begravningsannonser, i vilken tidning. Hur blir det med Facebook-kontot? Hur ska vi göra med det där särkullsbarnet har rätt att få ut den här arvelotten nu, men jag vill sitta i orubbat bo, och så har vi dessutom den här relationen. Det är mycket. Det är oerhört mycket. Och det är ännu en större anledning att prata om medan tid där. Då kan man reda ut det där. Och man kan höra från personen själv hur personen vill ha det. Det handlar ju också om att någonstans respektera människors... Jag har skrivit också att det är viktigt att skriva ner våra sista viljor. Därför att det kan också vara så här, en jättekonkret situation. Jag vill bli begravd i en kyrka. Ja, men är du medlem i kyrkan? Vilken kyrka? Vilken församling är du registrerad i? Det är sånt där man kanske inte går runt och tänker på till vardags. Men helt plötsligt står ett dödsbo och ska planera en begravning. Och så ringer de dig som församlingsföreståndare här i kyrkan. Och så säger du, slår du i datorn och du hittar ingen. Ja, men det går säkert att liksom hitta lösningar kanske, men det är ju lite krångel. Och hur är det med skillnaden mellan religiositet och samfundstillhörighet? Alla är ju inte religiösa för att de är med i en kyrka. Alla som inte är med i en kyrka är inte icke-religiösa. Men hur ska man veta vad en person verkligen ville? Jo, men att personen skriver ner det och säger det. Jag vill bli begravd i den här kyrkan, eller jag vill absolut inte bli begravd i en kyrka. Skriv ner var, av vem. Har du någon favoritpräst eller pastor eller begravningsförrättare, en gammal filosofilärare från Chalmers, eller vad det nu kan vara. Ta den personen. Skriv ner önskemål. Ursäkta, måste jag gå till bussen. Tack så mycket. Tack för att du kom. Och gå försiktigt, det var lite halt. Ja, du ska gå. Vice församlingsföreståndare. Men jobbar mycket med ungdomar. Så. Och Chalmers är filosofilärare. Ja. Men det är såklart massa praktiskt runt omkring det. Och det är... vad har liksom inspirerat dig till att skriva vad jag skulle säga typ en instruktionsbok? Behovet. Mm. Alltså, som sagt, döden kommer med mycket känslor, men också otroligt mycket frågor, praktiska utmaningar. Och det är också så grymt med döden att när orken är som svagast, när kraften är som minst, då ska man vara som starkast. Då ska man fatta rationella beslut, man ska respektera personens vilja och samtidigt sig själv och sina barn och sina syskon och sina... Man ska få ihop allt det där. Det går liksom inte, vi är inte förberedda på det. Man får sätta, det finns de som ägnar en vecka eller mer bara åt att rensa upp i ett dödsbo. För att en person samlar på sig mycket grejer under sitt liv. Mycket saker. Förlåt.
en vecka, det... Ja, det var nog en underdrift där, ja. Det var en underdrift, ja. Det kan nog pågå längre än så. Månader. Ja. Och det, jag menar, om man gör alla, jag är helt övertygad om det, alla gör sitt absolut bästa. För att få till ett värdigt slut, för att respektera personen och dess minne. Men det ska in i det där kalenderhjulet också. Med arbeten och barn och hämtningar och lämningar och annat. Och det är inte alltid det går. Framförallt inte för yrkesverksamma. Men döden måste få ta plats och måste få ta tid. Hur länge skulle du säga att, eller hur mycket skulle du säga att, om vi tar en väldigt stor händelse eller vad man nu ska säga, en period i vår senare tidsålder, eller vad man nu ska säga, så covid, hur mycket har det påverkat förhållningssättet till döden och hur mycket tid man tar för det och det här med, du nämnde distansbegravningar, liksom, det finns många aspekter av det. Hur ser du på saken? COVID. Det finns inget positivt med covid-situationen. Det finns saker att lära av hur den hanterades och var hanteringen brast. Men vad jag tyckte var övertydligt, det är hur lite respekt man hade för äldre, såsom samhälle. Att man lät människor dö så länge det inte drabbade majoriteten i yrkesför ålder. Det var en väldigt tydlig prioritering som jag tyckte var obehaglig att följa. Man avhumaniserade också, därför att när media staplade dödstalen i nyhetssändningarna så försvann människorna. Nu har så här många tusen dött, nu har så här många hundra dött, så här många har dött i ditt län. Det blir inte bra. För bakom varje person så fanns det ju någons mormor, mamma och syster. Det är klart att vi vill ha ett hum om hur illa det här är och få ett grepp om vad det är som pågår. Men det måste kunna göras på bättre sätt. Jag tror det var lite chockterapi. Vi är så ovana. Vi är ju förskonade från krig och pandemi och svält och hunger och elände i stor utsträckning. Men här är tydligt att vi har mycket kvar att lära. Döden har ju trängt på under några omständigheter i Sverige. Det är bland annat Palmemordet, Estonia-katastrofen, Göteborgsbranden, terrorattentatet på Drottninggatan. Jag skulle säga att pandemin kommer bli en del av den berättelsen. Det man brukar prata om, kollektiva sorgehanteringar. Alltså där döden tränger sig på ett väldigt omfattande sätt. Och där det lämnar spår i berättelsen om oss och vi. Men det måste till en utvärdering. Och den har inte gjorts än. Det behöver göras i varje region, i varje kommun. Äldreomsorgen ligger ofta i kommunerna, medan vårdinsatserna ligger i regionen eller landstingen som detta tidigare. Det är ett stort jobb att göra. Jag frågar, vet man vem som ska göra den här utvärderingen? Nej. Vem tar den frågan? En jättebra fråga. Vem gör det och vem vill ha den också? Det är väl det som är den otäcka följdfrågan. Finns det intressen att faktiskt inte genomföra en sån här utvärdering? Nu har den ju hamnat i kläm mellan kriget i Ukraina och inflationen och den ekonomiska krisen. Och det kanske var praktiskt för vissa tyvärr. Alltså att den inte riktigt kunde göras, för att det är ju såklart inte... Det relevanta i det här är ju inte att peka ut syndabockar och peka på vem som gjorde fel på personnivå. Det handlar om systemfel. Där vi inte klarade att möta en kris. Där vi inte var rustade, där vi inte hade utrustning, där vårdkedjan blev tagen på sängen. Man pratar om vårdskuld idag, att många sjuksköterskor, undersköterskor framförallt, är utbrända. Sjukskrivningar och så. Men det finns ju en vårdskuld också till patienterna. Vård som har fått anstå, vård som operationer som blev inställda. Det har ju dött människor också av det. Men det finns väl en utvärdering, men den ligger på bordet. Ja, precis. Till att börja med. Ja. Men jag sitter och tänker på IVA-sköterskorna. För många håll talar ju faktiskt om att det sitter alltid någon kvar vid hand och håller handen. Ja. Så var det. Och det vittnade också karolinska personalen om, att det är så anledningen till att läkarkåren i mycket
mycket mindre utsträckning är utbränd. Mm. Sjukskriven efter pandemin. Det är för att de till skillnad från undersköterskor och sjuksköterskor kunde lämna rummet. Och där hade du ju ofta sekreterare nu, de som fick gå till IVA. Och det var de som satt och höll handen utan någon förberedelse. Ja, exakt. Så att det fanns en infrastruktur kring vården som inte alls var rustad för en pandemi. Inte i den här skalan, men heller inte överhuvudtaget. Det var som att Sverige inte hade varit med om någonting någonsin. Och det har vi ju. Det har varit pandemier genom historien. Engelska sjukan, spanska sjukan och allt vad de har kallats. AIDS-epidemin under 80-talet. Alltså vi har genomgått situationer där vården har prövats till sitt yttersta. Men vi har väldigt kort minne. Vi har väldigt kort minne, verkligen. Och det är därför en utvärdering är så viktig. Åtminstone att få några strukturfel korrigerade, tillrättade. Om inte annat tycker jag man är skyldig de absolut äldsta det. Och deras anhöriga, för det var de som dog. Ja, det är ju bland annat ädelreformen som genomfördes, som är en ganska stor del i det här. Äldre som blev illa behandlade. Ja. Och sen kan man ju tycka, om man nu allmänt, vem ska göra det? Ja, en socialminister sitter väl högst upp i landets ledning. Mm. Sen finns det ju delegeringar naturligtvis att lägga ut det. Mm. Men någonstans måste någon kunna. Ja. Och här finns ju, det finns ju fler aktörer man skulle kunna titta på. Vi har sjukvårdsministern, socialministern. Men vi har ju också då generaldirektörer på de olika myndigheter som är vårdgivande, som står för katastrofberedskapen, som står för lagerhållning i samhället av utrustning som krävs vid stora vårdbehov. Och där lagren faktiskt nu var tömda, där det inte fanns. Där folk tillverkade visir av olika plast. Föremål. Alltså, det kändes som ett fältsjukhus i Sverige rätt mycket. Som att vi hamnade i ett krisläge. Och jag tror det var exakt det vi gjorde. Mm. Väldigt tydlig bild av att vi var inte rustade och inte ens de vi förväntar oss, som vi borde kunna förvänta oss, är förberedda. Som skriver planer, strategier och funderar kring hur vi ska möta ett sånt här hot. Men det är väl själva definitionen på kris? Ja. Absolut. Och där i, vi måste bli bättre på kriser. Vi är bortskämda och det är bra. Men vi måste kunna möta kriser när de kommer. Och vi kan framförallt inte lämna människor till sitt öde. Bara för att de råkar vara äldre eller multisjuka. En sak jag tänker på. Nu vet inte jag hur mycket du vet om hur det ser ut i andra länder och så. Men hur mycket tror du att den här... man blev tagna på sängen på något vis av pandemin. Hur mycket spelade in att Sverige är bland det mest sekulära samhället i landet i världen? Bra fråga. Jag har inte sett någon forskning som jag jämför resultat mellan olika länder där det skulle kunna vara relevant. Det som skulle kunna tas ur din fråga som jag tror är relevant, det är att vi pratade tidigare om storfamiljer. Att man levde tillsammans över generationsboenden och bar varandra genom döden, men också sjukdom. Det gjordes ju i många länder. I Italien och Spanien och andra liknande länder där det är mer kulturellt gångbart att leva tillsammans. Där bodde man ju också, där fick man ju bära varandra genom pandemin på ett mer handfast sätt. På gott och ont ska jag säga, alltså, det innebär ju också helt plötsligt att svårt multisjuka eller mer utsatta tvingades bo med barn och unga som hade fullt med bakterier med sig hemma. Men det innebär ju också att man i större utsträckning, så som jag förstått det, kunde vara nära den som var sjuk. Inte isolerade den som var sjuk och också fanns vid personens sida. Om när personen dog. Så det finns ju skillnader, men det är svårt att dra några allt för stora slutsatser än. Mm. Peter, ja. Nu får du släppa in några andra. Ja, absolut. Ni är välkomna när som helst. Absolut, det är bara att lägga på. Kom
kommit ifrån lite huvudämnet här om synen på döden och så vidare. För pandemin kan vi prata hur länge som helst om. När man har kommit upp i min vårdnadsvärda ålder så går man på ganska många begravningar. Och en av de allra senaste som vi var på var vi med om någonting som vi inte har varit med om tidigare. Nämligen att det inte finns någon kista utan att det står en urna med aska och så är hela begravningsgudstjänsten uppbyggd kring det. Hur ska vi se på det? Är det också ett sätt på det här att man ännu ett tecken på att man inte vill bli påmind om att den döde faktiskt ligger här i sin kista? Eller vad har du för tankar kring? För det frågade vi begravningsentreprenören och sa att det här har vi aldrig varit med om. Det är väldigt vanligt nu för tiden, sa han. Vilken bra fråga, tack. Det första är att konstatera att i Sverige sker de allra flesta idag, eller de allra flesta väljer idag kremering. Den grupp som inte gör det består till huvuddel av olika grupper med en viss religiös hemvist. Det är kristna, framförallt inom ortodox kristendom och katolicism. Det är muslimer och det är judar. Av det enkla skälet att kremering traditionellt har varit förbjudet i de här religionerna och i kulturellt. I katolsk tradition så är det dubbelt därför att man får kremeras numera, men man får inte spridas i minneslund. Man måste urngradsättas, som det heter. Alltså man måste placeras i ett kolumbarium, alltså en sån här väggnisch med ett låsbart skåp. Eller sänkas ner i en namngiven gravplats. Och det handlar om att av griftefrids och teologiska skäl så får man inte dela upp kroppen. Och spridningen av aska räknas som att man i princip styckar kvarlevorna. Att man delar upp den enligt det sättet att se det. Men kan inte det där också vara med att det blir urna nu? Att komma ifrån det här tidsspannet. Du får inte ihop släkten som ska komma ifrån hela världen. Men du, att liksom kremera kan du ju göra direkt. Ja. Och så syns vi då om 3 månader eller någonting, för då kan alla komma. Exakt. Det är ungefär det tidsspannet som blir. Ja, och du har helt rätt. Det är verkligen ett huvudskäl. Det är praktiskt. Då blir det inte den här formalinhanteringen av kroppen. Vi behöver inte samla släkten inom en vecka, 2 veckor, 3, 1 månad. Utan man kan ta det lite i stilla ro och samla ihop alla och fundera på hur allt ska vara och inte vara. När det gäller kremering så ska vi säga också att där har ju skett det finns en ren praktisk orsak också. Det är att många kyrkogårdar är fulla. Att den begravningsplats du har planerat för dig själv med kista, så säger kyrkogårdsförvaltningen eller kyrkoherden att det går inte, det är fullt. Det är fullbelagt här. Vi har platser i minnesrunden och vi har platser i urngravrunden. Så att utrymmesskäl, tidsskäl, om nu talar du om man ska ha jordbegravning eller alltså kremering. Men min fråga är ju det här att man kremerar redan före begravning. Är det just av sådana här praktiska skäl? Ja, förlåt, då får jag. Ja, ett skäl till det är ekonomiskt krasst. Traditionellt så har man ju just att man har lagt personen i en kista. För att sen förbränna den med kroppen och sen då ha en urna. Att skaffa en urna redan från början gör att man slipper det här mellansteget. För många är kistan helt enkelt en kostnadsfråga. Där kan man också lägga den här klimatdiskussionen som finns också. Många tycker att det är klimatvansinne att förbränna en hel kista med den energi som förbrukas. Så det har också varit ett argument som har dykt upp på senare år. När man sen då, det finns ju ytterligare ett steg som vi kanske inte har behövt stöta på då, eller vad man ska säga, det är ju det som kallas direktare. Alltså där gravsättning eller spridning av aska sker, eller stoft, sker utan ritual helt och hållet. Det här är något som ökar markant i Sverige idag. Ofta tror jag det handlar om man ser till statistik och till lite sista viljenoteringar och sådär. Människor som är rädda för att det inte kommer någon på begravningen. Att man är så
rädd för att ens ensamhet ska manifesteras så naket när man sen inte finns kvar. Och det kan jag, det förstår jag. Ensamhet vet vi, dödar ensamhet är en oerhört smärta för människor. Och att få den så tydlig i sin sista stund på jorden, det förstår jag att det inte lockar. Samtidigt så väcker det där känslor, särskilt i trossamfund och sådär, därför att många vill ju ha en samlas kring den avlidnes spår i någon form. En kista eller urna, något som är tydligt den här personen. Men din fråga är också tvådelad, för att det finns ju också det andra spåret, och det tror du var inne på det just med att då är det ingen kropp. Det blir inte lika påtagligt att det är en död person. Det var så som vi reagerade lite, och nu får man inte ens låtsas att det har varit en kropp, utan går direkt på urnan. Ja. Men sen är det klart att det finns praktiska och ekonomiska och andra skäl också. Ja, det är ju en blandning, och det är väldigt individuellt vad som har orsakat det, klimatet, religionen, traditionen, ekonomin, eller bara respektera önskemålen. Men det är klart att en kista är mycket mer påtagligt kroppslig. Där ser man, där förstår man, arkitekturen av en kista är där i ligger hon med den. Där i vilar personen nu. Och där finns det också olika traditioner med öppet och stängt kistlock. I Sverige är det ju ytterligt ovanligt med öppna lock. Medan i USA till exempel är det vanligaste. Så där finns ju lite olika vägar att gå också. Hur nära döden man vill eller får komma. För vem skulle du säga att begravningen är en begravning? Det finns egentligen två sätt att svara på det. Å ena sidan är det ju den avlidne personens fest, avslutningsfest på jorden. Sitt farväl, sin grand final. Man skulle kunna utforma den om man så vill efter sina önskemål, där det manifesteras vem man var. Jag vill att ni bär de här kläderna för det var så nära mig, eller jag vill att ni har de här blommorna för det var mina favoritblommor, eller min musik, eller min... Ja. Men i grund och botten skulle jag säga att begravningen är till för de som är kvar. Att få symbolhandlingar som gör döden greppbar, riter som bär oss genom sorgen, en stund att få minnas personen, och dela den med andra som har känt personen. Att få gråta och skratta tillsammans med personens minne, så att säga. Att man faktiskt får en stund tillsammans att samla sig kring det. Att livet också, jag tror också det är viktigt principiellt att livet får stanna upp någon gång. Någon gång ibland får faktiskt livet och alla måsten och krav stanna upp för att bara minnas. Minnas den som har funnits och respekt och hedra dens hans eller hennes minne. Så framförallt för de som är kvar. Apropå det här och min förra fråga då, det här att det är så lätt att tolka in saker som man tror sig se, till exempel det här att man vill inte låtsas om att det är jag och så vidare. Jag har länge reagerat för det här uttrycket valfri klädsel eller ljus klädsel till mig. Det är också lätt att se det som ett tecken på att det här med döden ska vi inte låtsas om, utan kom precis som vanligt. Och kom precis som du. Men då fick jag en liten tankeställare. En släkting till mig som begravdes för några år sedan. I den annonsen stod det färgglad klädsel. Då tolkade jag det på samma sätt. Men då förklarade hans fru, att som var min syster för övrigt, så var ganska nära. Och han var ju djupt troende, den här mannen. Han menar att en begravning är ju fest, då ska jag träda fram inför min frälsare. Det är klart att folk ska vara festklädda och inte komma svartklädda. Då fick plötsligt en helt ny tolkning till det här att man ska vara klädd på ett visst sätt. Det där är ju, jag skriver lite om det också, just klädval och färger, det är också så här en avvägning, för att jag tycker det är viktigt att man är tydlig i inbjudan. Inte några hittepå klädkoder som inte finns, som inte folk kan förhålla sig till.
utan skriv en klädkod som existerar. Så att folk kan känna sig trygga med att jag är rätt klädd. Därför att man ska inte behöva känna sig obekväm på en begravning när man kommer dit. Att man har klätt upp sig eller klätt ner sig. Utan man klär sig likadant allihopa någorlunda. Sen finns det individuella uttryck för det. Det kan man leka med på egen hand och välja liksom vilket material och vilken så. Men är det svart så är det svart som gäller. Mm. Är det ljus, oftast när det är ljusklädsel, då är det oftast, inte alltid, men oftast unga. Det har varit en sån här tradition att vid ungdomars begravning eller barns så är det ljusklädedräkt. Varför det är så, det vet jag faktiskt inte. Var det kommer ifrån från allra första början. Traditionellt har man ju som lagt frack på sina begravningar. Och det har ju de flesta inte idag. Eller väldigt få. Men jag tycker det är viktigt att klädkoden är tydlig. Man ska aldrig göra folk obekväma, i synnerhet inte inför begravningar. Utan man ska kunna gå. Det ska inte heller vara fokus på kläderna. Det är ingen modevisning. Det ska vara fokus på personen och värdigheten och minnet och sorgen. Och glädjen över det liv som har varit. Och det kräver en viss värdighet i alla fall. Vi var inne på kyrklig tradition förut. I vilken tradition stöter man på färggranna begravningar idag? Mexiko. Ja, Mexiko är ju ett exempel som jag har hört om. Men absolut. Även här i Sverige kanske. Det finns mexikaner i Sverige ja, också. Ja. men ja, det är ju väldigt olika. Alltså, svart klädedräkt är ju traditionellt i Norden och Sverige och Europa. Men det är ju inte, det är långt ifrån en universell färg för döden för alla länder och kulturer. I många länder är det gult, i andra är det vitt. Så det är väldigt olika. Därför finns också med, om man ska till exempel på en buddhistisk eller hinduisk eller judisk begravning eller vad det kan vara, lite tips och råd vad man ska tänka på. Varför har man stenar med sig men aldrig blommor på en judisk begravning? Vad händer vid en hinduisk kremering? Varför badar man, varför tvättar man kroppen inte i vatten inom hinduismen utan i mjölk och honung eller yoghurt? Därför att det finns en massa riter och traditioner och vi kan inte förvänta oss att alla kan alla. Men då kan man slå upp och kolla, hur förväntas jag bete mig här då? Och det är just för att man ska vara bekväm där också. Fokus är inte på dig, fokus är på den som har gått bort. Och då ska kläder bara sätta en ram, inte ta över. Hur ser det ut med tiden? Nio. Är nio? Så en kvart eller så? Eller ska vi... Jag tror det är nio som är slut. Okej. Vi började. Men okej. Okay. Ja, det blir så. Ja. Så vi kanske ändå hinner med någon avslutande fråga eller ett par eller tre. Ja, bara en, det är en fråga egentligen, utan bara apropå det här, man blir lika förvånad varje gång när man hör de här medellivslängden var så annorlunda bara för 50 år sedan eller 100 år sedan. Och då tänker jag på det här stället i Saltaren som säger att vårt liv blir 70 år eller 80 om det blir väl långt. Hur kunde man skriva det så länge? Var verkligen medelålder så? Eller var det någon slags förskönande omskrivning av att livet är egentligen kortare? Snegla lite på exeget Peter, som exegetiken är bibelläran som Peter kan betydligt bättre än jag. Ja, så det är inte Adam över 1000 år eller någonting. Det är... Jo, men det är en sak med enstaka, men att det sägs som en, liksom en allmän sanning att vårt liv blir 70. Det är väldigt intressant fråga. Men så som jag förstår det är väl medellängden på livet drogs ofta ner av människor som dog väldigt tidigt. Kom man över ett visst stadie så kunde man ändå leva ett tag. Så att det var ju, ja. Men såklart så kanske det här med 1000 år är lite överdrift potentiellt. En aning. Men för att spinna vidare på det här med Bibel och tro som vi inte pratat jättemycket om. Hur mycket skulle du säga tro spelar roll för förhållningssätt till döden? Och om du också kan baka in... vi tar bara det. Ja, okej. Okay. Hur mycket tror jag att tro spelar in för relationen till döden?
Det finns religionssociologerna, våra vänner där, har lite koll på det där. Förvånande nog, kan man säga, så är en personlig tro inte en någonting som reglerar ner dödsångesten, som många kan tro. Att om man tror på ett liv efter detta, då har man inte dödsångest. Det finns inte en tydlig koppling mellan de två. Därför att jag tror inte det är livet efter detta som människor är oroliga för primärt. Oavsett man tror eller inte tror. Utan det är döendet. Döden och döendet och sjukdomen och åldrandet som man är rädd för. Som man är orolig för. Och då spelar det mindre roll vad som kommer sen. Där kan man ha tro eller förhoppning eller förvissning. Men det är ju, då har man ju, då är ju smärtan borta. Då känner man ju inte det längre. Och oavsett man då är djupt övertygad ateist och tror att man hamnar ner i marken och så blir man stoft, så återgår man till naturen. Ja, men det är ju efter döendet på dödsögonblicket. Det är ju den där tröskeln som är det som är många oroliga och fundersamma kring. Har du skrivit någonting eller forskat någonting eller skrivit någonting i boken om nära döden upplevelser, de som tror? Ja, det finns lite grann skrivet om det. Det är inte mitt expertområde, för då tangerar vi det medicinska primärt. I den mening att det vi vet, det handlar till exempel om syrenedsättning i hjärnan där och där pupillerna vidgas och släpper in mer ljus och så bildas det dörrar. Eller i marginalen av rummet så kan man se människor som blir väldigt långa och sådär. Mycket av det som beskrivs i nära döden upplevelser har väldigt medicinskt och biologiska förklaringar. Sen kan man ju därtill då studera eller titta på det utifrån en mer religiös föreställning. Vad det skulle kunna innebära. Det har jag inte gjort än, men det finns med i boken kring nära döden upplevelser. Det gör det. Det som är värt att säga, tror jag, däremot, det kanske är att man ska ha respekt för människors upplevelser. Man ska avfärda nära döden upplevelser med att säga det är bara biologi och kemi, utan någonting har människor upplevt, om det är placebo eller om det är en reell erfarenhet av någonting mellan olika tillvaror. Jag tycker man ska ta det på allvar och ha respekt för det, därför att som vi var inne på, lika lite som jag har dött än, så vet vi ju inte, och varför då vara så tvärsäker och avfärda människors erfarenhet som dessutom i land efter land och i tid efter tid påminner så mycket om varandra. Och är berättelser som tycks ha mycket gemensamt. Det tycker jag man ska ta på allvar. Vad man än sen tror att det är. Fantastiskt. Är det möjligt att ställa några... Det finns ju ett koncept som heter fem snabba. Om du förstår vad jag menar. Du måste säga korta svar på fem stycken jättejobbiga frågor. Okay. Nej, men vi börjar. Ja. Skulle du kunna tänka dig att vara officiant till en begravning? Nej. Vad tycker du inte ska rymmas på en begravning? Finns det någon gräns? Pratar vi i själva begravningsakten? Ja. Fyrverkerier? Det är inte okej. Okay. Jag vet inte helt. Det är taget. Jag håller med. Så har vi lite kanske, ja, generation Z, har du koll på den? Födda från 99 fram till cirka 2011. Hur många tror du har skrivit sitt vita kuvert av denna generation? Vita arkivet? Ja, så heter det. Generation Z är väldigt få. Väldigt få. Har du skrivit? Ja. Och om jag får utveckla det gick jättebra. Det tycker jag alla ska göra. Skriv ner era tankar i vita arkiv. Eller Riksarkivet, eller de heter lite olika i olika begravningsbyråer. Men gör det. Skriv ner det och skriv sedan en notering väl synlig i ert hem. Var man hittar det. Var har ni skrivit ner era tankar? Det underlättar så otroligt mycket och det förebygger konflikter. Som tanatolog, vad är din syn på uppståndelsen? Som tanatolog så har jag ingen egen syn på uppståndelsen så till en grad att det roliga som tanatolog är att man får studera döden i alla religioner, tider och kulturer, oavsett man tror på en, flera eller absolut inga gudar. Så där tar jag inte ställning. Personligen, eftersom jag personligen är troende, så tror jag ju på uppståndelsen.
den gör också livet görbart. Därför att alla de som jag förlorat längs med livets väg hoppas jag kunna få återse. Tack. Och sen bara några avslutande, för du forskar i Åbo. Mm. Vad handlar din forskning om? Jag vet inte hur många av er som har läst Stephen Kings gamla skräckroman Djurkyrkogården, men min avhandling lånar sitt namn från den. Den heter Djurkyrkogården, fast rättstavat. Den handlar om människors relation till döden genom våra husdjur. Alltså det jag försöker studera det är, historiskt har kyrkan gjort en väldigt tydlig skillnad mellan människor och djur. Människor lämnar kvarlevor, djur lämnar kadaver. Den gränsen har historiskt varit väldigt sträng, men den suddas ut allt mer och mer när djuren blir mer förmänskligade i våra relationer. Alltså att många, till exempel ensamstående äldre, har ett husdjur som närmaste anhörig eller vän eller familjemedlem. Där hundar finns med på. När drottning Elisabeth av England begravdes så var ju hundarna i allra högsta grad närvarande, liksom hennes häst. I kyrkotrappan var hundarna, inte hästen, men den var lite längre ner. Människans relation till djur är inte exakt samma som med människor, men den är nära nog. Det jag försöker undersöka är skillnaden mellan tradition, vad kyrkan säger och gjort i åtskillnad, och situation, alltså vad människor faktiskt gör med sina husdjur, hur de begraver dem. Därför att begravningen av husdjur liknar i mångt och mycket religiösa handlingar. Det är små kistor eller urnor, det är gravstenar, det är, man läser en liten dikt, man kanske håller en liten bön eller en psalm, och så gräver man ner marsvinet eller kaninen eller hunden i, eller dess urna då, det är ett större djur, i en djurkyrkogård eller hemma i villatomt. Och det jag vill undersöka där är ju då dels skillnaden mellan situation och tradition, dels finns det någonting, skulle kyrkorna kunna möta det här på något sätt? Hur möter man människor i sorg efter husdjur i själavården? I sorgegrupper, finns det sådana? Kan man möta människors tankar kring husdjur? Jag tror ju också att husdjursbegravning är ett sätt för oss att prata om döden med våra barn. Att närma oss döden själva. Så det är ett titthål kan man säga på detta. Och om man då skulle kunna ha, kanske inte begravningsgudstjänst för husdjuret, men kanske en tacksägelsegudstjänst eller någonting annat. Väldigt intressant. Och bara, om du har några övriga böcker som du håller på att skriva? Alltså det finns ju de som fanns här på skärmen tidigare. Sök bara på mitt namn på Advibris eller Bokus eller... eller i bokhandeln eller i biblioteket så ska det komma upp ett antal titlar. Har du något nytt på det liksom? Ja, dels försöker jag skriva på en nu som handlar, som är för barn, om döden. Och dels har jag en idé om en bok som kanske får titeln Boken för dig som nyligen har dött. Som är en guidebok till olika syner på döden i olika religioner och tider. Alltså, hur gjorde man i Egypten när man dog? Hur gjorde man i Grekland? Hur gjorde man i Norden och hur gör man idag? Ja, lite så handbok. Väldigt spännande. Jag har ju fått äran att, eller glädjen att, och samtidigt förtvivlan att ha fått läsa dina kandidatuppsats och magisteruppsats om väldigt spännande ämnen, som, men det visar alltså, och samtidigt den här boken, och det är verkligen en, du är verkligen en spännande författare att följa, och du väcker ju frågor med det du skriver om. Och väldigt viktigt, inte minst för mig som pastor, att ändå se människor som tar upp det, hur viktigt det är att prata om döden. För det är också en del av livet. Och oavsett om man tror eller inte så behöver vi reflektera om det. Vi behöver tänka om döden. Och det här öppnar upp för samtal och diskussion som är otroligt viktigt, tror jag. Och inte minst när vi med Ukraina och potentiellt att vi går in i NATO och så vidare. Det är liksom även den frågan som har vilat i 200 år i Sverige, mer eller mindre, kan ändå liksom komma lite närmare
Och det är viktigt att fundera över också, alltså, eller inse kanske att döden är verklig. Och att vi behöver förhålla oss till den på sunda och bra sätt. Och jag är tacksam för att du kom hit idag och att vi fick tänka lite. Så kan jag varmt rekommendera att köpa Philips bok. Så. Det är bara att köra. Den finns någonstans att köpa. Förmodligen på en Google-sökning. Tack så mycket, Filip. Tack till er. Skönt att vi ändå kunde bli en liten skara och fick ha ett litet samtal. Hoppas ni fick ställa de frågorna. Annars får ni väl fråga nu till Filip. Ni har chansen. Ja. Ni fick någon tanke. When you are ready. Just det, jag som ska börja. Välkommen till att vara med på det här boksamtalet mellan mig, Peter Wendel, och eller ja, det är egentligen inte mitt namn som ska sägas först, utan det är nog Filip de Croix som ska presenteras, som är en gammal vän till mig, så det är därför jag har den här jargongen. Men det är roligt, vi har pluggat tillsammans på Teologiska högskolan för många år sedan. Och Filip är numera författare och fanatolog. Och om ni kan er grekiska så vet ni vad fanatos betyder. Vilket är död. Eller hur? Kommer jag ihåg rätt? Ja, det är bra. Så att det, vad är att vara en fanatolog? Är det bara kunnig om döden? Möjligtvis. Det är väl en ganska bra beskrivning. Tanatolog är alltså det vetenskapliga studiet av döden och döendet. Så det innebär, ofta kan man dela upp till två delar. Antingen jobbar man medicinskt, då kanske man har läst på Karolinska institutet, och så jobbar man med postmortem och kroppsliga förändringar och döendeprocesser i kroppen. Några sådana talanger eller betyg hade inte jag, så jag läste istället teologi och religionsvetenskap, så jag tittar på dödens riter, symboler, traditioner, föreställningar, tankar kring döden och döendet, men också sorg och relaterade områden. Härligt. Och så som vi tänker ikväll är att vi kommer såklart få prata om Philips bok som heter Boken för dig som en dag ska dö. Filip ska först få presentera helt enkelt en liten del av det här i form av en PowerPoint-presentation. Och sen så kommer vi övergå i samtalet. Och när som helst under kvällen så har ni möjlighet att räcka upp handen och ställa frågor. Och när vi är inne på samtalet så har jag förberett lite frågor ifall det skulle bli, ja men om samtalet skulle dö ut, no pun intended. Det kanske kommer fler sådana tråkiga vitsar under kvällen, vi får se. Men hur som helst så är ni alltid välkomna att ta er in i samtalet, så ser vi lite vad det här hamnar och landar. Och vi ger det lite som frihet. Men först ska vi låta Filip få presentera. Vad är det för någonting? Några tankar kring döden.